Nå er du på vei hjem. Sjufo, skitkul. Og vi har typ bara städat och shoppat idag. Det är det vi har gjort. Ja. Städa, shoppa. Det är livet det. Något. Och spel. Och ja. Fika och äta mat på barnbokstället. Ja. Jag får inte filma Hanna idag tyvärr. Jag filmar en kylväskan istället. Hennes hand. Oj, vad guppar. Ja. Hej då. Hej då.